Hej, det var Emil här på Lillas bolltrixarskola. Idag ska vi lära oss hur man fångar bollen på nacken. På engelska heter det neckstall och det ser ut så här. Coolt va? Jag tycker vi kör igång, kom igen nu. Dags att lära sig att fånga bollen på nacken då alltså. Och ett väldigt bra tips till en bra början till detta tricket är att kunna balansera bollen på foten. Som vi gör så här. När man väl känner att man har hittat balansen ska man försöka slänga upp bollen i ungefär samma höjd som sitt eget huvud. Inte för högt och inte för lågt utan ungefär i samma höjd som huvudet. Annars blir det enkelt att den studsar av. Man ska försöka slänga upp bollen i en väldigt bra bana precis i samma höjd som sitt huvud. Ett litet tips också att man ska försöka kolla framåt. Agera lite som en stötdämpare för att sedan fånga bollen. Kolla en gång till. Jag lägger den på foten. Jag slänger upp den lite. Var som en stötdämpare och fäst blicken framåt. Vi testar en gång till. Balansen, uppkastet, kolla fram och den här lilla dämpningen. Vi kör en till. Balans, uppkastet, kolla fram och dämpningen. Lycka till nu där hemma.